5 Aurelia Express som har struken för en förkylning efter senast. Vad innebär det för formen, tänker jag? Jag vet inte om det innebär så mycket. Att hon stod över ett litet tag och hon har jobbat på rejält nu och känns faktiskt finpigg och glad liksom i träningen. Så att jag hoppas på en bra insats idag. Barfota runt om, bra statistik. Hur bra är barfota runt om för henne? Ja, men det är alltid ett plus, det är det för henne absolut. Och som sagt, det är tuffa hästar emot, men jag tror att hon gör en bra insats idag bara. Melby Jail då, bjässen i stallet, nummer 6 i avdelning 6, var ju jättefin i segern senast efter en liten paus. Barfota runt om då, det verkade han gilla väl. Ja, han gick riktigt bra med det och det blir ju samma idag igen, så att det är ju finaler det här och det är många tuffa motståndare också. Så att, men han är bra i ordning hästen och kommer att göra ett bra lopp och så får man se hur långt det räcker. Och så Esposito i avdelning 7, nummer 5, har vunnit 4 av 5 i år. Känns han lika fin hela tiden eller blir det nyanser åt något håll? Nej, men att han känns normal som man ska göra och som sagt, då, han har gjort det bra och förhoppningsvis gör han lika bra idag också, så att vi får se hur det blir. Lite ändringar var det, va, på hovarna idag? Ja, det blir barfota runt om. Men boots också, va? Med boots bak, ja. Och det lägger man på för att? För att han är lite trång i gången är han, så att han ska vara lite säkrare. Tror ni att Esposito kan nå spets eller vad tror ni att konkurrenterna tänker? Ja, det är svårt att säga. Jag kan inte vad de andra kan öppna. Så att han är ju inte beroende av spets. Han går bra i ryggar också. Förväntningar på alla tre med andra ord. Vilken tror du kommer att smälla till högst idag? Det är svårt att säga. Men att, jag tror ju att Aurelia kanske har... Det var några tuffa emot där och formen. Jag tror att formen är bra där, men det är väl Melby Jail och Esposito, någon av dem som kan smälla till. Vi tar lite V75-snack med Stefan Persson då. Väldigt var många uppsittningar, hur känns det? Ja, men det är jättekul. Det är sån här dag man vill ha många uppsittningar. Hett eftertraktad? Ja, det vet jag inte, men de har väl gått bra i finalen, eller i försöken nästan. Om vi går rakt på sak då, vem känns hetast? Jag har ingen riktigt het chans, tycker jag, på förhand. Måste jag ta en så är det väl Cassius Clay ändå, tycker jag, trots att han har dåligt läge. Men ja, han har också en jobbig uppgift. Avdelning 6, det, ja. Hur ska det gå till då? Nej, det är ju det. Han har ju spår 7 och är inte speciellt snabb ut heller. Så att, ja, det krävs mycket flyt och sådär. Men som sagt, jag har inga jätteheta chanser på förhand, utan det är lite kantbollar allihopa. Avdelning 2, Vancouver High, en del betrodd. Vad tänker du om den? Ja, han har gjort det jättebra. Hans akilleshäl är att han är så sölig ut, han öppnar så dåligt. Och det duger liksom inte om man möter så här bra hästar och hamnar sist, så att man har ett bra läge nu. Så får försöka öppna, han måste öppna lite bättre om det ska kunna gå. Men om du lyckas med det? Ja, men om man öppnar lite bättre så tycker jag han har visat att han har stark avslutning och sådär. Så att skulle han överraska och öppna lite bättre än innan så är jag inte helt borta. Vad tänker du kring Eddieberg V75-3? Ja, men det borde komma en bra insats nu. Det var lite brek senast, tycker jag. Men det hade blivit väldigt långt mellan starterna. Vi har haft finalen i sikte en längre tid nu. Så hoppas jag kan tända till lite extra och bra med skorna också idag. High on Pepper, är han för tuff? Ja, normalt sett. Jag tycker han har varit otroligt bra. Så att normalt sett är han ju det. Men det är klart, vi har inte gett upp. Utan hoppas vi kan få ett bra lopp och att vi kan ge en match. Spännande. Judge D då i sista avdelningen, där har ni bra läge. Ja, han har ett bra läge och sådär. Många vimlar ju av bra hästar som det gör när det är finalen. Men han är också bra, så att skulle han få det lite kört i halsen och sådär, så han skulle också gå barfota runt om idag. Det kan säkert ge en kick också. Så. Helt avsågan är han inte såklart, men han är inte tillräckligt inte första sträcken i loppet. Direkt när jag kom till banan, då var det en som har gått på valla länge. Han tror att Heroin Darling är dagens skräll i första avdelningen. Ja, du ser. Jag hoppas det. Det är hennes sista start i livet, så att det hade varit passande då. Hon ska bli mamma efter det här. Så, ja, hon var okej senast. Ola bad mig köra snällt med henne. Men nu sa han, vi får prova lite då den sista starten. Hon blir också av med skorna och sådär. Så det är väl ett öppet lopp. Det är lite som de andra jag kör. Hon tillhör inte första sträcken, men inte helt chanslös ändå. Sen har vi ju Milkava också, fjärde avdelningen. Ja, får normalt svårt, dåligt läge och sådär. Och vi får hoppas vi kan hitta ner och tjäna bra pengar kanske i första hand. Härligt, vi tackar för hjälpen. Ja, vi provar, tack. Ja, han kör 6/7 V75-avdelningarna, Stefan Persson. Det kanske inte är någon som är bara liksom så här tokhet sådär. Men både du och Elen har ju bland annat fastnat för Vancouver High.
Ja, men tog den på pulsen så sa han om den är nog inte helt chanslös, sa han hela tiden. Så att, nej, men han kör rätt så bra hästar. Men jag förstår att det är lite stolp in som krävs. Lite dåliga lägen och så där. Så att jag förstår. Men på garderade bångar då är Stefan Persson med på många. Mm. Från V75-snack till ytterligare V75-värmningarna då, Elin? Ja, och då kollar vi på Penthouse som har varit ute. Hon var pigg. Han hade lite att hålla i här, Stefan Melander, när hon var ute. Hon har gjort det bra. Även hon kanske inte var som allra bäst senast, så har hon gjort det väldigt bra tidigare. Nu står hon hårt inne mot de här stona, men hon har ju ett bra läge. Och så Secret Wolo fick sträcka ut i rätvarv också. Ja, fortsätter att säga det. Det är en väldigt spännande häst på svensk mark. Så att hon ska bli kul att följa. Hon var fint i hand på Marcus Sjön som var ute med henne. Ibland kan ju de här hästarna från USA vara lite hetsiga, lite vassa, men hon såg väldigt, väldigt trevlig ut. Även Aurelia Express har varit ute. Det fanns inga konstigheter där. Olga Utka igen då. Som, ja, man njuter av att se hennes avslutningar, Svante. Jätteläcker. Det är som en liten ponny som pinnar på, men ja. Vi har lärt oss sådana här nu efter x antal lördagar, så det är bara att gilla och njuta. Precis. Vi kan väl tillägga också med Sigrid Wola är ju, de ska ju gå för den här säsongen, men Anders Ström då, som äger den, köpte den för avel i höstas så att säga i första hand, men vill ju prova den här säsongen naturligtvis då. Men med den, så bra som man har gått då, med den stammen så är det som är prio. Mm. Bra info där. Det sprintbar har också varit ut en andra gång här, och vad jag kunde uppfatta av henne så kommer det säkert bli något stängt huvudlag då. Han skulle ju värma och bestämma sig efter, men hon såg lugn ut och det såg bra ut. Så vi får väl se om vi får någon sista info där, vad hon får för huvudlag då till loppet. Vancouver High har varit ute, som vi har pratat om, Svante. Allting väl där. Jag tyckte han funkade väldigt bra utan skor senast. Passade honom bra. Och så Bix to be då. Han bara var joggat sakta sakta för sin tränare Maria Törnqvist. The Flying Eagle har varit ute. Sitter botsen på? Nej, det gör de inte, va? Nej, han brukar värma ut. Han ska gå barfota bak nu också. Så att, ja. Men han gjorde så senast också, värmde utan de där botsen och så satte man på dem till loppet. Så att, han är lite svårbedömd tycker jag när det är uppvärmningar. Vi har ju lärt oss det, att han kan se lite. I så fall såg han väl väldigt bra ut, om vi tänker när vi tittar på V75 när han var på Bergsåker. Ja. Så såg han ju väldigt bra ut nu egentligen. Kanske lite mer gynnsam bana nu också. Banan är ju fantastiskt fin och lite mer skonsam för de hästarna. Så att men var det lite vass senast för Magnus, va? Ja. Flying Eagle. Han gjorde av med krafterna under vägen då. Så att se om man kan hushålla med dem. Där såg ni nummer 9. Mr. Twister också, som skrällde till på Halmstad senast. Han såg fin ut. Och Elin, det börjar närma sig avdelning 3 på V4. Vi påminner också om att det här är första avdelningen på lunchdubben ifall man vill vara med. Omgångens enda strykna häst har vi i det här loppet. Det är 5 Karma Mera som inte kommer till start. Nummer 6 Coral Cougar kan vi väl titta på. Ja, hon är ju fin. Det är en jättefin travare det här, och det flyter fint för henne. Nu har hon ett lopp i sig. Hon går utan skor, så hon kommer ju vara betydligt vassare den här gången. Så får vi se om det räcker. Foxtail Pine nummer 2 har man kört i rygg mycket. Hon är lite pigg. Vi ska ta ett resultat också från andra avdelningen på V4. Nummer 8 och Märta Bocco vann till vinnaroddset 2,29 och segertiden 13,09. 2 mål nummer 5 August Sonnet och 3 nummer 12 och Disse Bocco. Värde på V4 halvvägs in 46 kronor. Och nu med 100 meter kvar till start.
mellan hästar 2 Fox Tail Pine, galopp för 9 Melby Lion. Här kommer 3 Luke Sancy Diamond. Och hända på väg mot ledningen. Tar då över befälet från 2 Fox Tail Pine, 3 1 Naomi Bruce, där i andra 4 Waypoint Sequence. Längre ut i banan 6 Coral Cougar, ner i kön 7 Kelly Smartface. 3 Loki Sansi Diamond. Kommer upp till 500 meter, tiden 11,7. I ryggen 2 Fox Tail Pine. 3 på innen 1 Naomi Bruce. 6 Coral Cougar, först i andra spår, har givit rygg till 4 Waypoint Sequence. 3 rytter 10 Star O'Reilly. Längre ner i andra spår 11 Upsilla Day, 12 Lara Westwood, 4 på innen 9 Melby Lion, Magic Lungan, 8 Cloud Busting, 7 Kelly Smartface. Margaretas tidiga unghästserie, 4-åriga ston har vi på valen, strax 1 kilometer avverkad. Ulf Stenströmer tränat, Stefan Persson kör, ledande 3 Luke Sansi Diamond. Kilometertiden 14,8 i ryggen, 2 Fox Tail Pine på gång då från kön, 12 Lara Westwood. Vi är nu ute på slutrundan. Ledande 3 Lucas Sansi Diamond har 6 Coral Cougar på utsidan, längre ner i andra spår 4 Waypoint Sequence. Ut i tredje nu även 10 Star O'Reilly, som i sin tur följs av 12 Lara Westwood. Vi kommer upp till 1500 meter, kilometer, tiden 14,8. Loki Sansi Diamond före Fox Tail Pine, i andra spår Coral Cougar. Längre ut i banan har vi 10 Star O'Reilly, 12 Lara Westwood. Bakom Coral Cougar, Waypoint Sequence, vi är i mitten av svängen. Knapp längd till godo för ledande 3 Loki Sansi Diamond. I ryggen 2 Fox Tail Pine. Där i andra 6 Coral Cougar, längre ut i banan 10 Star O'Reilly, 3 Loki Sansi Diamond. Här kommer 10 Star O'Reilly, utmanar knapp undring till mål. 3 Loki Sansi Diamond, 11 10 Star O'Reilly, donar till sista biten invändigt nummer 3 Loki Sansi Diamond. Elin, tredje raka för nummer 3 Loki Sansi Diamond tillsammans med Stefan Persson och Stensrummet tränar. Ja, men mycket bra. Även om det såg lite segt ut sista biten här. Jag trodde faktiskt att Star O'Reilly, som gör ett topplopp också, fick vandra i tredje spår först där. Och såg lite farlig ut här, men när han får ner det norska huvudlaget, Stefan Persson, ja, då svarar hon bra på det och sträcker på sig fint här sista biten. Och tar, som du är inne på, Emma, tredje raka, vinner tid 13,4. Hon avslutar 10,8 sista 500 meterna. Loki Sansi Diamond, som också var med i en rätt så tuff öppning till att börja med. Svante, vad fick du för intryck av från det här upploppet? Ja, att Fox Tail Pine satt faktiskt kvar med lite krafter kvar som en lite rolig skräll, men vinnaren var väldigt bra och vi kan väl fortsatt säga att Ulf Stenströmers form håller i sig. Det gör den definitivt. Det här var Margaretas tidiga unga serie för 4-åriga ston. Nummer 3 Loki Sansi Diamond då vinner tillsammans med Stefan Persson. Någonting annat, Elin, som du plockade med dig från det här loppet? Ja, men jag gillar den här Fox Tail Pine som sitter fast, som Spant inne på, där i rygg. Den tar vi med oss. Den har inte så mycket pengar på sig. Sen måste vi säga att 2:an i mål, Star O'Reilly, gör ju ett riktigt rejält lopp. Det var väl några fler där som satt kanske fast med krafter kvar. Coral Cougar, det var väl samlat upploppen ner i alla fall. Ja, det var ju det. Coral Cougar har inte riktigt hittat formen. Hon fick ju dock göra jobbet utvändigt hela vägen, men den där riktiga formen är inte där än. En avdelning kvar på V4-spelet och sen så kommer vi kasta oss över V75-1 som startar 16.20. Men innan dess så ska vi ta och gå över till grabbarna i sportstudion. Jag tror att vi fortsatt ska prata lite Big Nine, va? Ja, men ni ska få några sista tankar från mig och kanske framförallt Rickard här kring dagens kupong. Wildcard, Rickard, vart lägger du det? Burton Portvale, League One, 2 bottenklubbar som slåss om nytt kontrakt. För mig är det svårt att liksom utkristallisera en favorit.